Jag säger att det inte gör något. Jag vill inte att de ska veta hur ledsen jag blir. De tacklade mig så hårt att jag fick gå till skolsyrran. De säger att de blir äcklade av att sitta runt mig. På rasterna låser jag in mig så att ingen ska se att jag är ensam. Jag fick inte vara med idag heller. Men kanske imorgon. Det här är för er. Det har varit en speciell inramning på förhand. Bronsstatyetter har placerats ut runt hela Friends Arena. Och det symboliseras av att varje svensk spelare håller en sådan. Arena i Solna, och det finns en känsla av svensk stolthet även vid...